Det är ju ett väldigt svårt ekonomiskt läge som Sverige befinner sig i och går in i. Att ha lågkonjunktur samtidigt som vi har hög inflation, det är ju ett ekonomiskt läge som vi inte har haft på många decennier. Och det gör det svårare att bedriva finanspolitik, för vi vill inte spä på inflationen, för det blir väldigt tufft för våra svenska företag och hushåll. Sänkningen av drivmedelspriserna, den blev ju lägre än utlovat. Ni höjer också momsen på reparationer av skor och cyklar trots löfte om att inte höja några skatter. Och det blev också ingen skattesänkning på ISK. Tror du att det finns en del besvikna efter det som ni har pratat om i valrörelsen och i tidavtalet efter den här budgeten? Först och främst gör vi mycket av det vi lovade. Vi sänker nu drivmedelspriserna i första steget. Om ett år blir det ännu mer som många väntar på. Men vi gör också mycket av det vi lovade. Nämligen att satsa nu på försvar, på polis, på rättsväsendet, på välfärd och stöttar hushållen. Det tror jag väldigt många uppskattar. Sen kan man inte göra allt i en budget. Mandatperioden är lång och vårt samarbete mellan våra fyra partier pågår ju först och främst under de här fyra åren. Vi kommer att återkomma till mer, men en sak i taget och i rätt läge. Jag kommer som finansminister se till att politiken är ansvarsfull. Men är du beredd på att folk kanske blir besvikna? Jag tror att också många, ja, jag kan förstå det, men jag tror också många ser att det ekonomiska läget försämras nu och att det är viktigt att vi gör rätt saker med skattebetalarnas pengar.